Sista syreflaskan var slut och vi förlorade medvetandet, den ena efter den andra. Skulle vi komma fram levande? Vi har bara 10 000 kilometer kvar. Ställ in autopiloten. Ja, det är uppfattat. Jag försöker väcka professorn. Professorn, vakna! Autopiloten måste ställas in. Nej, det går inte att väcka honom. Jag måste försöka själv. Jag kvävs nästan. Ska jag orka fram? Nästan framme. Han har svimmat, Walter. Sänd sirensignal, han måste vakna och slå på spaken. Ja. Jag hör. Spaken. Jag måste nå fram. Jag slår på autopiloten. Det var i sista stund. Observatoriet anropar markkontrollen. 1200 kilometer kvar. Atommotorn ersätts av hjälpmotorn. Den fungerar inte. Raketen störtar mot marken. Den kommer att krossas. Nej, hjälpmotorn kom igång till slut. Bara de nu överlever syrebristen. De landar. Hallå, månraketen, ni har landat. Öppna luckan. Hallå, jag upprepar, öppna luckan. Inget svar. Vi får såga upp luckan. Ja, nu kommer vi vidare själva här inne. Det är tyst som i graven. Professorn! Tintin! Kapten, vakna! Vakna! Bär ut dem och ge dem syrgasbehandling, kvickt. Han börjar röra sig. Nu slår han upp ögonen. Vad är det? Vad har hänt? Raketen! Ni är välbehållen på jorden. De andra... De klarar sig också. Det var väl för väl det. Det var fantastiskt, va? Men det är inte ett sånt här ställe som man vill tillbaka till varenda semester, eller hur?